Marcus Söberg, norska U20-landslaget. Tyvärr på läktaren idag på grund av skada, upper body. Förlust mot Ryssland med 0-11. Hur summerar du matchen som satt på läktaren? Ja, första 10 var väl rätt okej egentligen, rätt bra. Sen gjorde de väl tre mål på typ 2 minuter, så det blev en liten kollaps där. Sen resten av matchen är ju bara Ryssland, 11-0 säger det säger ju allt om matchen egentligen. Så, vi fick det tufft och vi visste att det skulle bli tufft. Vi vet vilka matcher vi förhoppningsvis kan och ska vinna dem, så för att hålla oss kvar i gruppen. Då. De andra matcherna blir mer att försöka komma in i det. Liksom. Vi vet ju att till exempel Sverige har ett av de bästa lagen här. De kommer vinna kanske. Så jag vet att det är en helt annan liga vi spelar i, om man säger så. Men alltså just det här 0-11, hur Finland imorgon då? Hur laddar man om mentalt efter en sån? Ja, ser du. Nej, det blir väl försöka göra en bra värmning och bara inte försöka glömma matchen helt enkelt och börja om noll igen. Liksom. Ja, men så är det inte att göra. Liksom. Det är det som finns. Hockeyspelare är bra på nollställare också. Jag hoppas det går bra. Borde gå det. Jajamän. Finland imorgon, vilka tror du vinner? Norge vinner. Med hur mycket? Du vet att vi gör en uppföljning, va? 4-2. 4-2. Jajamän. Yes. Kommer du vara med imorgon? Jag vet inte. Jag hoppas det. Samtidigt så vill vi inte ta någon chans när det gäller det här. Då. Så jag vill inte riskera att bli skadad 3 månader istället för 1 vecka. Nej, men precis. Jag vill hellre fullföra 3 månader med Frölunda än att spela 1 vecka här i Malmö. Liksom. Så, vi får gå igenom allting och sen får vi se. Stannar jag eller så åker jag tillbaka till Göteborg, jag vet inte. Mm. Så, och som sagt, jag vill inte riskera resten av säsongen för att spela 4 matcher. Liksom. Precis. Om vi tänker på Frölunda lite grann då. Ja. Ni vann ju serien och spelar ju ofantligt bra stundtals under seriens gång där. Ja. Topp 10 nu. Hur mycket ser du fram emot det? Det är alltid lika roligt faktiskt. Åka till Skellefteå och Modo och de här riktigt bra lagen. Sen har vi ju HV som alltid är bra, Linköping. Det blir alltid bra matcher liksom, oavsett vilka lag du möter. Topp 10 kan det ändå vara lite vissa matcher som inte är lika bra. Liksom. Topp 10 så är det alltid... alltså alla lag ställer det bästa lag de kan ställa med. Så det blir ett bra tryck och bra fart och allt det där. Så det kommer bli riktigt roligt, som vanligt. Så jag ser fram emot våren här. Och så slutspelet då? Slutspelet ska vi förhoppningsvis ska vi vinna nu. Sista, kanske det sista slutspelet, jag vet inte. Så... I Frölunda, vet jag. Juniorerna. Ja, förhoppningsvis. Så vi hoppas på vinst här. Vi har en jävligt bra lag. Liksom, så det gäller bara att få ihop det till de 2 veckorna där. Så tror jag vi kan gå hela vägen. Allting är bra till rätt i alla fall för att vi ska kunna vinna. Så det är upp till oss spelare själva. Amen. Sist men inte minst, Marcus. Årets junior i topp 10, vem blir det? Vi får se. Hoppas det blir jag, men vi får se. Nej, men jag tror vi Frölunda kommer ha... Frölunda, vi är det bästa laget så här. På pappret och så jag tror vi kommer ha... Alltså det finns många spelare, du kan ta Anton Karlsson, du kan ta... Julius Bergman, du kan ta målmakter, du kan ta allting. Så jag tror vi får ihop gruppen rätt bra, så tror jag många av oss kommer ligga där uppe. Absolut. Och du blir årets junior? Ja, får satsa på det. Ja, det är gott. Lycka till nu.